var i 18-19 års ålder. Jag älskade dikter. Jag hade suttit och gråtit till Karin Boye. Liksom. Jag visste ju ont på. Gick in på toaletten och läste på gymnasiet. Liksom. Så här, bara för att få tröst. Så här, vet. Och sen kom Tranströmer först där, lite obegriplig. Så här, på tåget från Göteborg, mellan Göteborg och Stockholm. Och sen vän hade bott där. Så här, så upptäckte jag någon rad liksom, som bara träffade rakt i solarplexus. Och så där var det. Att det liksom sidor som bara var helt fullständigt, som en obegriplig kod. Och så då och då en rad som bara sätter fingret på det, liksom. Gråskalan i tillvaron. Och då blir det så enormt starkt. Vi pratade lite om det i köket där innan med husvärden. Så just det där kanske. Jag har alltid velat göra musik som är lite kanske. Med klanger och sådär. Och tycker att jag känner samma hos liksom Johnny Mitchell lite grann som hos Thomas Tranström med. Liksom. Med det där kanske-t. Så. Jag ska fortsätta med att sjunga en sång om en storm och ett barn. En vinternatt. Att stormen blåser oss tomma.